kyrkan. Kul att du är med oss ikväll. Vi ska börja den här kvällen med att lovsjunga som aldrig förr. Come on! Tacka Jesus där du är just nu. Come on. Thank you.
Jesus, är i varenda rum ikväll. Precis där du befinner dig just nu. Bara välkomna dem rakt in i rummet. Kanske kan någon sluta sina ögon. Bara befinna det faktum att samma Gud som har skapat himmel och jord är i ditt rum just nu. Han är hos dig just nu. Han vill röra vid dig just nu. When I'm lost, you pursue me. Lift my head to see your glory, Lord of all. So beautiful. Here in you I find shelter. Captivated by the splendor of your face. My secret place. I'm wide awake. I'm drawing closer by grace. And all my heart is yours. No fear removed. I breathe you in, I lean into your love. Oh, your love. Your love so deep. Jag känner att det är så många människor som behöver kalla på det namnet ikväll. Come on!
I've decided to follow Jesus. Kom on, vem vill sjunga det här ikväll? Kom on. No turning back. No turning back. I have decided. I have decided. Kom on, namnet över alla andra namn. No turning back. Sången, därför att den handlar om vad vi bestämmer oss för att göra. Det handlar om vad vi beslutar oss för att göra. Paulus, han säger att jag glömmer det som ligger bakom mig och jag sträcker mig mot det som ligger framför mig. Och när vi sjöng den här sången så tänkte jag på Israels folk, hur Gud ledde dem genom öknen med ett moln om dagen och en eld om natten, och man såg den och man följde den. Och jag vet att vi inte samlas som vi brukar göra. Och Gud vet att jag saknar det. Att jag längtar efter, att jag behöver det. Jag vet så många människor som också längtar efter att vi ska samlas igen och fylla rummen. Men vet du vad? Vi har två val. Antingen så bara tappar vi taget och vi tappar fotfästet och vi börjar leva andra liv. Eller så bestämmer vi oss för att leva exakt det vi sjöng. I have decided to follow Jesus. När det känns bra, när vi kan samlas, I have decided to follow Jesus. I mitten av en pandemi, när vi är isolerade och distanserade, I have decided to follow Jesus. Vet du vad? Jesus är densamme igår och idag och i all evighet. Det betyder att han är det för dig också, min vän. Kan jag få uppmuntra dig? Håll fast i Gud. Håll ut i Gud. Därför att Gud håller fast i dig. Och Gud ger aldrig upp på dig. I Jesu namn, kom on, ska vi sjunga en gång till. I have decided. Kom on i vardagsrummet. Lyft upp lite tro här ikväll. Thank you. Let's lift up a shout of praise. Sunday night praise. Amen. Fader, jag tackar dig för alla bönämnen som finns representerade i min hand, Herre. Herre, du vet om varenda en utav dem. Du vet om varje behov, Herre. Varje mirakel som behövs, varje bön som bes, Herre. Herre, jag ber för Simon ifrån Örebro som ber för sin väns psykiska hälsa. Herre, helande Jesu namn. Herre, vi ber för Nina ifrån Lund som står i tro för sin kusins helande från cancer. Och för Kjell i Upplands Väsby som ber om upprättade relationer. Om alla andra människor som står i tro för mirakler ikväll. Herre, vi har bestämt oss för att se på dig. Vi har bestämt oss för att följa dig. Herre, jag ber att du skulle göra även det som är omöjligt för människor. Det är möjligt för dig, Gud, Herre.
Det som är omöjligt för oss, Herre, det är möjligt för dig, Herre. Så vi tackar dig och vi deklarerar det i Jesu namn. Amen, amen, amen. Well, välkommen till det som vi kallar för One Hour of Power. One Hour of Power är någonting som vi brukar ha på söndagkvällar på Kina teatern och på Vasa teatern och på så många andra ställen. Lovsång, predikan, Guds närvaro, atmosfär. Vet du vad, så vi längtar så mycket efter det, så vi bestämde oss för att börja göra One Hour Power här, även om det är via länk och via tv och via allt möjligt vad det är. Gud är överallt samtidigt, säger Bibeln. Han är här, han är hos dig, han är hos oss alla just nu i det här ögonblicket, och vi kan bestämma oss för att luta oss in i det och ta tag i det här, vem du än är. I Jesu namn, amen. All right, well, ikväll så ska en av mina vänner predika. Mattias Rindefors, han var med i kyrkan i stort sett sedan den startades. Matte har någonting över sitt liv, jag vet att han har ett ord här ikväll. Så kom upp, Matte, gör redo att predika där hemma i sofforna. Ge honom en applåd. Hey, come on, ska vi tänka oss att vi är på Kina teatern ikväll? Ska vi tänka oss att vi är på Trädgården i Göteborg, en annan lokal som vi har varit i? Även om vi inte är tillsammans, kom och låt oss bestämma oss för att vara tillsammans i anden ikväll. I Jesu namn, go for it, Matte. Tack, tack Andreas. Tack för förtroendet att få dela Guds ord här ikväll. Vi ska börja med att läsa ett bibelord. Och om du har din bibel så kan du öppna den till Efesierbrevet 2 och 12. Då står det så här. Ni var på den tiden utan Kristus, utestängda från medborgarskapet i Israel och hade ingen del i förbunden med deras löfte. Ni levde utan hopp och utan Gud i världen. Men nu har ni, som är Kristus Jesus och som en gång var långt borta, kommit nära genom Kristi blod. Ty han är vår frid, han som gjorde de två till ett och rev ner skiljemuren. Detta skedde när han i sitt kött tog bort fiendskapen, lagen med dess bud och stadgar, för att de båda i sig skapar en enda ny människa och så skapar frid. Så skulle han i en enda kropp försona de båda med Gud genom korset, sedan han där hade dödat fiendskapen. Han har kommit och predikat frid för er som var långt borta och frid för dem som var nära. Ty genom honom har vi båda i en och samma ande tillträde till Fadern. Titeln på den här predikan är Gud håller inte avstånd till dig. Vet du vad? Överallt när man går ut för tillfället så möts man av skyltar där det står håll avstånd eller håll distansen. Vare sig du går på ICA eller är i tandläkarkön eller om du sitter på en buss så står det håll avstånd. Och det här är ju oerhört viktigt och något som vi verkligen måste följa. Men jag reflekterade över det där när jag såg en sån skylt häromdagen. Och så tänkte jag så här. Vet du om en sak? Vet du om att Gud inte håller distansen till dig i den här säsongen? Vet du om att Gud, han är nära dig i den här säsongen? Jag älskar att den heliga ande, han har inga håll avstånd skyltar. Bibeln har inga håll avståndet skyltar. Bön har inga håll avståndet skyltar. Lovsång har inga håll avståndet skyltar. Gud, han är nära. Och du vet, när allting i den här världen handlar om att vi ska vara så långt borta från människor som möjligt och hålla oss distanserade, då handlar allting för Gud fortfarande om hur han kan vara så nära dig som han bara kan. När vi pratar om 3 meter och 2 och 1 meters regel och allt vad det är, vet du vad, då pratar Gud om hur kan jag komma ännu närmare dig. Jag vet inte hur ditt år har varit. Kanske det här året har varit det tuffaste i ditt liv. Kanske det har varit ett år av sorg. Kanske det har varit ett år av saknad. Kanske det har varit ett år av depression, av att ha tappat drömmar och känna att du börjar tvivla på livet. Kanske har du känt att det här året har någonting bara liksom börjat att försvinna från dig som har med Guds närvaro att göra. Men jag bara skulle vilja uppmuntra den här kvällen. Jag skulle vilja säga någonting till dig. Och det är att Gud är nära dig. Gud, han är nära ditt hjärta. Jesus, han är nära dig där du är just nu. Det finns inte längre någon skiljevägg. Det finns inte längre någon distans. För Gud är nära dig och mig. Och kanske att det är så här i den här tiden att det finns en liten frestelse. Det finns en liten frestelse att på något sätt hålla lite avstånd till Gud. Men vet du vad? Jag tror den här kvällen att Gud vill ta dig nära. Jag tror att Gud vill komma med sin närvaro där du sitter. Om du sitter i ett tv-rum eller om du sitter i ett kök eller om du är ute på en promenad eller om du
sitter i bilen, så tror jag att Jesus vill komma och möta med dig den här dagen. Det finns en bibeltext och en man i Bibeln som jag tänkte vi ska titta lite grann på idag. Och i Markus evangeliets 1 och vers 40 så står det som så här, jag läser. En spetälsk kom fram till honom och föll på knä och bad. Om du vill så kan du göra mig ren. Jesus förbarmade sig över honom, räckte ut handen och rörde vid honom och sa, jag vill bli ren. Genast försvann spetälskan och han blev ren. Du förstår, om vi tittar lite grann på kontexten här, så var det här en man som levde oerhört isolerad. Du förstår, att ha spetälska, det var en fruktansvärd sjukdom. En sjukdom som gjorde att du kunde tappa en arm. Det var som att din kropp ruttna. Du kunde tappa ett ben. Du kunde tappa liksom ett öra. Hela du någonstans försvann. Och i den här kulturen så såg man på en spetälsk som oren. Det gjorde att de var oerhört, man såg dem som oerhört smittsamma. De kunde inte leva i städer, utan de var utestängda. De fick leva utanför, ute i ödemarken. Och när när en spetälsk skulle möta någon på en väg till exempel, då var han eller hon tvungen att skrika ut oren, oren, oren. Vi vet inte så mycket om den här mannen. Vi vet inte egentligen vad hans liv var. Kanske hade han en familj en gång. Kanske hade han barn. Kanske hade han mamma och pappa som han saknar. Vi vet inte. Men vi ser att han kommer till Jesus. Och jag tror det finns några saker idag som vi kan lära oss från den spetälske mannen när det kommer till att närma sig Gud. Och det första som vi ser hos den spetälske mannen, det var det här. Han närmade sig Jesus. Den spetälske, han närmade sig Jesus. Alltså på något sätt så var ju allting kring den spetälske mannen var ju någonstans, håll avstånd, kom inte nära. Och någonstans så ser man tittar på Jesus och så tittar man på honom och tänker, men hur ska Gud respondera till den här mannen? Och alla någonstans tittar och iakttar Jesus. Och så kommer en spetälske fram till Jesus. Och Jesus, det är som att han bara går sönder på insidan. Det står att han hade medlidande. Han kände med den här mannen. För den här mannen, han var en man som verkligen behövde Jesus. Och Jesus sa liksom, absolut, håll avstånd. Men inte till Gud. Inte till mig. För jag vill vara nära dig. Vet du om att Gud längtar efter dig? Jag tror att 2021 får vara ett år där vi ska dra oss nära Gud. Som Andreas predikade så fantastiskt på Revive Nights öppningsmöte om Guds härlighet och Guds närvaro. Vet du att Gud, han längtar så mycket efter dig. Gud, han älskar dig så mycket. Han vill så gärna att du och jag ska vara nära honom. Det står så här i Jakobs brev, vers 4 och 7. Underordna er därför Gud, stå emot djävulen så ska han fly bort från er. Närma er Gud så ska han närma sig er. Vet du att Gud vill att du ska närma dig honom? Kanske idag, jag vet inte exakt, men om kanske är du i en säsong där du har liksom byggt upp lite av ett avstånd till Gud. Kanske är det här kvällen då du ska ta ett nytt beslut och bara bestämma dig för att ta ett steg till närmare Jesus. Det andra som händer i den här berättelsen, det var att han bad. Det står att han föll ner på sina knän och han bad. Vet du att en av de bästa sätten att närma sig Gud, det är att be. Du förstår, Gud han är alltid närvarande. Gud han är allestädes närvarande. Han är nära dig där du är. Men när vi ber då bjuder vi in honom i en konversation. Jag brukar tänka som så här när det kommer till bön. Det är lite grann som att du sitter i din soffa på ena sidan och Gud sitter på andra sidan av soffan. Han är närvarande, du är närvarande. Men ni hänger inte med varandra. Ni interagerar inte med varandra. Men sen helt plötsligt så vänder du dig till Gud och säger, Gud, hur var din dag? Så vänder sig Gud till dig och säger, den var riktigt bra, hur var din dag?
Jo, den var bra, men jag ska berätta för dig. Och helt plötsligt så släpper man in Gud in i sitt liv, in i sin omständighet, in i sin konversation. Och så kan hans närvaro bli ännu mer manifesterad, som man säger, i ditt liv, i din konversation. Det står som så här i Psaltaren 25:14. Herren umgås förtroligt med de som fruktar honom. Sitt förbund gör han känt för dem. Jag brukar ibland tänka på bön som så här, att ibland så är det som så här att, du vet, ibland när man ska gå och be så känns det som att Gud, himlen är öppen och det är enkelt att be, det är lätt att be. Men ibland så är det inte alltid så lätt att be, och man kanske tvivlar på att liksom Gud hör en eller att Gud är nära. Jag brukar tänka på bön lite grann som en regnig, tråkig, grå dag på Arlanda. Innan planet ska någonstans ta av och ta dig till lite sydligare breddgrader. Du vet att någonstans bortom molnen där uppe så finns solen. Men då, där och då så kan det ibland vara ganska svårt att någonstans bara förstå att solen faktiskt finns där. Men så börjar den här planet att ta av, och så är det take off, och så pressar den sig igenom. Går igenom molnen, och det kan vara turbulent och det kan vara lite tungt och lite jobbigt. Sen när du kollar ut genom flygplansfönstret så ser du den här solen, hur plötsligt den börjar skina in genom fönstret. Och sen så kommer planet till en plats där det bara går in i cruise control, och så ser du att solen skiner. Vet du, exakt så ibland är det med bön. Ibland så behöver vi bara lämna det där grova, dassiga orosmolnen som någonstans hela tiden vill komma och liksom få oss att inte tänka på Gud. Ibland så behöver vi bara pressa oss igenom lite till. Ibland behöver vi stanna kvar lite längre och söka Jesus och låta himlens ljus, låta hans härlighet, hans närvaro sänka sig ner där vi är. Vi behöver hans ljus. Vi behöver hans närvaro. Vi behöver hans liv varje dag. Och tänk om det här skulle vara ett år där vi kunde dröja kvar bara lite längre i hans närvaro. Kanske bara ta en lite längre promenad där ute. Lyssna på en lovsång till och låt hans närvaro lysa in i ditt inre. Jag, när vi skolade in vår äldsta son på förskolan för några år sedan, så hade de en metodik där för att få barn att känna sig trygga, och man skrev ut en massa bilder på familjen och satte in i en perm som vi satte och som han kunde gå och titta på när han kände sig ensam. Eller. Och sen så gjorde vi som sagt att vi hade en liten plånbok där vi la i lite kort på familjen och sådär som vi gav till honom och sa att men du kan öppna den här plånboken när du vill tänka på oss och så kommer du känna att vi är nära. Då kommer jag till förskolan den dagen och så frågar vi så här, men hur gick det idag? Hur gick det med alltihopa? Jo, men du förstår att det gick jättebra, men han hade lite svårt att sova. Men då tog han upp plånboken och så öppnade han kortet och så la han kortet på ansiktet och så somnade han. Vet du vad jag tänkte på? Exakt där tänkte jag som så här. Det är exakt så vi behöver göra med Gud. Ibland behöver vi bara ta upp bilden av honom i våran bön. Ibland behöver vi ta upp Guds ord och börja deklarera Guds ord och någonstans damma av våran bild och säga tack Gud att du ska aldrig lämna mig. Du ska aldrig överge mig. Tack Gud, om jag vandrar genom dödsskuggans dal så är du med mig. Tack Gud att du alltid är närvarande i mitt liv. Tack att du är med mig. Tack att jag är välsignad. Så kan vi börja deklarera och ta fram bilden av Gud till våra hjärtan och ta honom nära. Jag vet inte vad du har bekänt över ditt år 2020, men vet du vad, låt 2021 bli ett år där du börjar att bekänna Guds ord över ditt liv. Och kanske är det en bekännelse du behöver göra, är att Gud är nära mig. Det tredje som jag tänkte gå in på, det tredje man ser i den spetälske mannens liv som vi kan lära oss av, vare sig du har varit troende hela ditt liv eller vare sig du känner Gud eller inte känner Gud, så står det som så här att Jesus sträckte ut handen och rörde vid honom. Du förstår att bara den gesten när Jesus sträckte ut handen och rörde vid honom skulle gjort att alla som såg vad som skedde skulle bara, va? Rörde han vid honom? Men du förstår att Jesus,
Han älskar oss. Jesus, han vill vara nära oss. Jesus, han vill röra vid oss. Vi behöver bli berörda av honom. Vet du att vi behöver bli berörda av Guds närvaro varje dag? Vi behöver att Jesus sträcker ut sin hand där du är och möter ditt hjärta. För många år sedan så läste jag en artikel som satte sig djupt i mig. Det var som så att på början av 1900-talet så fanns det barnhem i Europa och Nordamerika. Det fanns ett problem, det var att barn under 2 år hade en oerhört hög dödlighet. Många av dem dog och man förstod inte riktigt varför. Man gav dem mat, man gav dem husrum, man gav dem närhet. Alltså utifrån, alltså inte närhet som fysisk kontakt, men de fick allt de behövde. Men ändå så dog de. Och med en oerhört hög dödlighet. Och på 1920-talet så kom det in en specialist som på det här. Och han sa så här att, till ett barn, att vet du vad, ni behöver ändra en sak. Kolla här. Ni ger barnen mat, ni ger dem husrum, ni ser till att de inte blir sjuka. Men en sak saknas. Vet ni vad det är? Det är att varje dag så behöver ni ta upp barnen. Ni behöver hålla barnen. Ni behöver ta dem nära. Ni behöver krama dem och ge dem närhet. Vet du vad som hände? Jo, vet du vad som hände? Det var att barnen slutade att dö. Barnen slutade att dö. Dödligheten bara gick ner totalt och barnen började leva igen. Varför? Därför att vi är skapade för beröring. Vi är skapade för närhet. Vi är skapade för att skaparen ska få möta med oss. Vet du vad? Du är inte skapad att leva ditt liv utan Guds beröring. Vet du vad? Du behöver, jag behöver Guds andes närhet i våra liv. Det här året kanske har varit tufft för dig. Det kanske har varit jobbigt för dig. Det kanske har varit utmanande för dig. Men idag så tror jag att Gud bara sträcker ut sin hand. Där du är i ditt vardagsrum. Där du sitter i din tv-soffa. Där du lyssnar just nu. Så tror jag att Gud sträcker ut sin hand och vill röra vid dig. Han vill möta med dig. Han vill låta sin närvaro få fylla ditt rum just nu. Jag tror att just nu så kommer människor och kommer du känna hur Jesus Kristus kliver in i den plats där du är. Hur han möter dig. Hur han rör vid dig. Hur han lyfter dig. Hur han uppmuntrar dig. Kanske har du varit troende hela ditt liv. Men kanske att du lite grann har tappat den där känslan av att Gud är nära. Men vet du vad? Idag så kan vi göra som den spetälske. Vi kan komma till Jesus. Vi kan dra nära Jesus. Vi kan be till Jesus. Vi kan proklamera Guds ord. Och vi kan säga: Jesus, kom och rör vid mig igen. Rör vid mitt hjärta. Rör vid min familj. Rör vid mina barn. Rör vid mina kollegor. Rör vid min kyrka. Rör vid mina omständigheter. Jesus, jag kan inte leva utan dig, utan din närvaro. Jesus, jag är desperat efter mer utav dig. Vi ska göra så här att vi ska sjunga en lovsång. Kanske att du i den här lovsången, bara där du är, det känns, böj dina knän eller lyft dina händer eller vad som än är bekvämt för dig. Men jag tror att när vi sjunger den här lovsången så kommer Jesus göra någonting i ditt liv. Han är närvarande. Helige Ande, just nu så ber vi dig, kom. Möt med människor där de är. Jesus, jag välkomnar dig just nu. Kom till varje plats. Kom till varje hem, Jesus. Vi behöver din närvaro, Herre. Vi älskar dig så mycket. Vi längtar så mycket efter din närvaro under 2021, Gud. Låt det här året bli ett år, Gud, av din härlighet, av din närhet, Jesus. I need you, I'm desperate.
Jesus, att du är här. Tänk att du möter människor just nu, här. Kanske lyssnar du just nu och kanske har du aldrig tagit ett beslut att säga ja till Jesus. Kanske har du aldrig sagt ja till honom i ditt hjärta. Du kanske lyssnar just nu och känner att Jesus är här. Men vet du vad? Gud är nära dig. Gud är nära dig. Du förstår att säga ja till Jesus, det är bara att öppna sitt hjärta och säga: Jesus, jag vill lära känna dig. Kom, möt med mig. Kanske lär du också, du som lyssnar, som du har vandrat med Gud men du har tagit kliv bort ifrån honom. Och medans vi har det här mötet så upplever du i ditt hjärta att du behöver komma tillbaka till Gud igen. Vet du vad? Du kan börja 2021 med att säga: Jesus, jag kommer tillbaka till dig igen. Du kan närma dig Gud. Du kan be till honom och säga: Jesus, flytta in i mitt hjärta. Och då kommer han att beröra dig. Och du är en av de här två som vi precis har nämnt här. Om du vill säga ja till Jesus eller om du vill komma tillbaka till Jesus, så kommer jag be en bön och du kan be efter mig i den här bönen. Tack Jesus för att du älskar mig. Jag öppnar mitt hjärta och tar emot din kärlek. Tack att du förlåter min synd och ger mig nytt liv. Tack att från och med idag är jag din och du är min. Tack Jesus att ingenting kan skilja mig från din kärlek. Amen. Jesus har nu flyttat in i ditt hjärta. Andreas kommer att berätta lite mer om vilka steg du kan ta. Amen, amen. Tack Matte. Bra jobbat, underbart, härligt. Och om du var en av dem som bad mig i bönen om att lära känna Jesus, så skulle vi vilja ge dig en gåva. Det är en bibel, den heter I Have Decided. Om du går in på hilsen.se, klickar på en knapp som heter Ny i tron, du ser den när du kommer in där, så skickar vi den här till dig. Eller skriv till oss i kommentatorsfältet, DM oss på våra sociala medier, e-mail oss, gör vad som helst. Även om du vill att någon ska be tillsammans med dig, eller du behöver prata med någon, eller du vill få kontakt med oss, så är vi här hela tiden för att hjälpa dig på alla sätt vi kan. Och jag längtar till söndagkvällarna. Vi ser fram emot, vi räknar ner dagarna, veckorna, månaderna, jag vet inte vad det är, tills vi kan börja ses igen. Men kolla på det här. Söndagar, åh, jag saknar verkligen mötet med människor. Jag heter Marcus Agemo, bor tillsammans med Marlene i Bromsta utanför Märsta. Jag och Mallen, vi åker upp på söndagen vid 9 till Norra, som är vårt campus. Jag som hade hand om fastighet, vi gick runt och fixade lite grann. Och man high-fivade med lite människor som man inte har sett på någon vecka. Man frågade om de kunde hänga på och tvätta lite fönster som hade varit skitiga. Sen har jag och Mallen, vi har vår plats i foajén, så att vi står och hälsar på människor. Och ja, det är något jag saknar, att se dessa människor som man träffar varje vecka. En del är nya, man får hälsa och lära känna nya människor. Och det är också någonting som jag saknar otroligt. Att få liksom byta nummer med någon. Man hälsar på någon som man aldrig har träffat kanske. Det är deras första gång i kyrkan. Och man byter nummer och säger att vi hörs i veckan. Sen är ju söndagen för oss, mig och man har blivit hela dagen. Så på eftermiddagen så åker vi in till Kinateatern. Och så ser man hur folk börjar närma sig Kina. Man ser liksom hur många människor det är, och man känner igen både nya och gamla vänner. Lovsången börjar och man känner verkligen att det är en fest. Man har en längtan efter att se människor. Man high-fivar med massa människor som man känner och inte känner. Man håller lite ordning på youth där framme som hoppar och dansar, vilket är så otroligt härligt att se. Och det saknar jag också, att
att se alla dessa ungdomar. Och så även om det känns väldigt långt borta eller känns som att vi saknar kyrkan så mycket, så finns ju kyrkan kvar. Vi har ju våra online-gudstjänster och jag tror att vi bara ska fortsätta hålla ut. Hålla ut lite till, för då vi kommer att träffas. Vi kommer att få öppna upp. All right. Well, vi ser fram emot det. En del som säger, Andreas, kommer verkligen samlas igen? Absolut att vi kommer. Vet du vad jag tänkte på? Jag tänkte på att Bibeln säger att änglarna, de sitter inte bakom tv-apparater och kollar på Jesus på tronen. Nu menar jag inte att jag är Jesus, långt därifrån. Det kan ni bara fråga min fru. Utan Bibeln säger att de samlas dag och natt runt tronen och tillber honom. Det finns ingenting som går upp emot att samlas. Och vi längtar efter er, hela kyrkan. Vi saknar er, vi ser fram emot att träffas snart. Det kommer bli underbart. Okej, vi ska samla in dagens kollekt. Lyssna på det här. Det här är otroligt inspirerande, i alla fall för mig. Står i Lukas evangelium kapitel 22. Innan Jesus dör, eller det gör han ju, ger sitt liv, så ska de äta den sista påskamåltiden. Står det i Lukas 22, vers 7 så här. Så kom det osyrade brödets högtidsdag, då lammet, påskalammet, skulle slaktas. Då skickade Jesus iväg Petrus och Johannes och sa, gå och gör i ordning påskmåltiden så att vi kan äta tillsammans. Okej? Så Petrus och Johannes får ett uppdrag av Jesus och ställa i ordning den här måltiden. I vers 14 står det så här. När det sedan var dags slog sig Jesus och hans 12 apostlar ner vid bordet. Och han sa till dem, jag har längtat så mycket efter att få äta den här påskmåltiden med er. Jag tycker det här är otroligt fascinerande. Så de samlas med Jesus. Och Jesus säger, jag har längtat så mycket efter att få göra det här tillsammans med er. Inte bara att han längtat efter att få äta med dem, men det här var starten på hela korsfästelsehelgen. Jesus, när han säger det, han säger, jag har längtat efter att få ge mitt liv för er. Jag har längtat efter att få starta det här. Jag har varit här i 33 år. Men vet du hur den måltiden börjar? Den börjar med att han ber Petrus och Johannes ställa i ordning allting. Petrus och Johannes får ett uppdrag att på ett mänskligt sätt vara med och initiera det som Jesus ska göra gudomligt för hela mänskligheten. Och det påminner mig om att det jag gör när jag är med och ger, det jag gör när jag är med och tjänar, det jag gör när jag är med och bär, det är ett mänskligt sätt för mig att hela tiden sätta upp så att Jesus kan göra det övernaturliga. Jag kan inte frälsa någon, jag kan inte hela någon, jag kan inte vända omöjliga situationer till genombrott eller till mirakel. Men vet du vad jag kan göra? Jag kan göra det mänskliga. Jag kan ställa i ordning det. Jag kan se till att vi har resurser att ge till de behövande. Jag kan se till att vara med min del så att vi kan göra det här. Jag kan göra det mänskliga. Och det jag upptäckte är att när jag gör det mänskliga, när jag gör min del, det praktiska, då gör Jesus sin del. Men Jesus väntar alltid på oss att göra det vi kan, så att han kan göra det bara han kan. Varje gång du är med och ger, så är det precis som när Petrus och Johannes ställde i ordning bordet för måltiden, den sista måltiden som var launchen på det nya förbundet i Kristus i Jesu namn. Amen. Inspirerande. Får man ta en predikan till eller? Eller, nej, folk orkar inte mer. Mattes var så bra, det finns inget kvar att säga. Well, Sunday Night Church, 1 hour of power. Vi sa att det är 1 hour, så det ska vi ha. Är du redo att ge? Du kan ge via Swish. Det finns längst nere här i bilden. Finns på en hemsida. Finns överallt. Var med. Fader, välsigna var den som är med och ger. Herre, tack att vi får göra det mänskliga, Herre. Det som kanske verkar vara så litet när vi tittar på vad vi gör. Det som kanske bara verkar vara någonting som vi har gjort länge eller som vi precis har börjat göra, Herre. Men Gud, hjälp oss att förstå att som Petrus och Johannes dukade praktiskt för en hel världs frälsning som startade genom den här måltiden, så är vi med varje gång vi ger. Och på ett praktiskt sätt gör så att du, Jesus, kan göra mirakler i människors liv. Amen, amen. All right, well, medan ni swishar, så fort ni är klara, kolla på Church News, här kommer det. Skepp ohoj! Är ni redo att följa med mig och mina vänner ut på havet för äventyr? Jag har så många berättelser från min farfars farfars morfars farfars farfars. Kapten Olsson.
Vi fattar att du är släkt med lärjungen Simon Petrus. Det är klart att vi vill följa med på äventyr och höra dina berättelser om Jesus. Men du, kan du inte berätta vad du har i den där hemliga lådan? App, det får du veta om du hänger med på söndag. Hej, hej, kapten! Den 15 februari startar vi Night School. Det är för dig som vill investera och få utvecklas inom olika områden i ditt liv. Du kan välja mellan alfa, lägg grunden i din tro, äktenskapskurs, investera i ert äktenskap och se det växa och blomma, bibelkurs, fördjupa din bibelgrund för att se din tro växa, financial freedom, bibliska och praktiska steg för att ta din ekonomi till en ny nivå, en storasters hemligheter, för dig som är ung kvinna och vill förstå din kallelse, växa din självbild och forma din framtid. Låter det som något för dig? Gå in på hillsong.se för att få veta mer. All right. Hej, tack för att du är med och ger. Det är så värdefullt att vi allihopa fortsätter att göra det vi kan. Okej, två saker innan vi ber för veckan som ligger framför. Det första är, nästa söndag har vi Vision Sunday. Här är vad Vision Sunday är. Det är som att stoppa in fingrarna i ett eluttag. Hur känns det? Ja, så där kan jag säga som har provat det. Men det är bättre än så. Det är fullt av kraft. En gång om året samlas hela vår globala kyrka till en fenomenal presentation om det som vi tror Gud kallar oss till i framtiden. Du vill absolut inte missa det. Pastor Brian och Bobby kommer dela det som ligger på deras hjärtan. Sen kommer vi fortsätta att veckla ut det här i Sverige under tiden som kommer framöver. Så missa inte nästa söndag. Vi har en så otroligt bra och speciell presentation förberedd för er allihopa nästa söndag. Dessutom den 15 februari så startar Night School. Vad betyder det? Det betyder skola på kvällen. Det är inte svårare än så. När barn har lagt sig, eller när du har ätit kvällsmat, eller när Leksand har vunnit över Djurgården som de gjorde i veckan. Går det filma häråt eller? Erik, hur kändes det när Leksand vann över Djurgården? Din mick funkar inte, det är ett drömscenario. Eriks mick funkar inte ens. Hej, vem bryr sig om hockey? Det är jag, inte Erik längre. Men Night School blir vi alltså om. 15 februari börjar det. Du kan gå en alfakurs. Du kan gå en utbildning, du kan gå en kurs. Kurs låter så tråkigt, men det är grymt. För ditt äktenskap, investera i ditt äktenskap. Du kan gå en kurs i att läsa Bibeln. Du kan gå en kurs som vi kallar för Financial Freedom. Där du kan få hjälp att lägga upp en budget, planera ditt liv, växa i ditt liv. Unga människor som har drömmar för framtiden, familjer som behöver råd och massa praktisk hjälp. Den är grym. Du kan gå kursen som heter En stora systers hemligheter. Som är utifrån Linas bok. Som handlar om unga tjejer, självbild och att bygga en stark grund. Det finns en föräldrautbildning du kan gå. Den har Lina signat upp mig på. Så den ska jag försöka gå. Den är grym. All right? Du går in på hillsong.se. Du hittar allting där. Anmälan. Och där kan du vara med i Jesu namn. Come on, ska vi be för veckan som ligger framför. Innan Erik och teamet sjunger en lovsång tillsammans med oss. One hour of power nästan slut. Nästa vecka är vi tillbaks. Fader välsigna var och en, Herre. Herre, vi längtar mer än någonsin efter att träffas, Herre. Vi längtar mer än någonsin efter att vara i samma rum, Herre. Träffa varandra, tillbe dig, lovsjunga dig, Herre. Men tills dess, Gud, så kommer vi göra det bästa vi har av att lyfta upp ditt namn över våra städer, i våra vardagar. Herre, använd oss den här veckan. Låt oss lysa, låt oss ge kärlek, låt oss ge uppmuntran och låt oss ge evangelium till alla människor vi träffar. I Jesu namn vi ber. All right, church, ha en bra vecka. We love you. Vi ses. Just one word, 'cause here in your
välsigne dig. Ha en fantastisk vecka. Vi ses nästa söndag.